Hej, jag heter Lars. Här står jag med våra nya enpelarlyft. Och det är en uppgraderad version av den som vi haft i många år. Och den här gillar jag verkligen för den är lätt att rulla runt på golvet och den har elektriska spärrar istället för de här mekaniska som vi hade på den gamla. Och nu har vi rullat ut den utanför verkstaden för att det är så fint väder och för att visa att man faktiskt kan ha den ute på garageinfarten om man vill. Och när jag körde på bilen här så körde jag faktiskt över fundamentet, så då viker man undan armarna så, och sen så kör man över. Så jag körde över med vänstersidan av bilen och det funkar ju jättebra eftersom detta är en bil som har hög markfrigång då. Annars så kan man göra så att man ställer bilen och så rullar man in lyften. Och de här armarna har du sådana här trapezskruvar på luftkuddarna då, så att du kan justera rätt höjd. Och här har vi de här spärrarna och det är superviktigt att de greppar, så att man väl börjar lyfta då ska man se till att den kuggar i här. Det kan de inte göra än, utan det måste lätta från marken först. Så att jag brukar lyfta några centimeter så man ser att den greppar på rätt ställe under bilen, och sen så ser man att de här greppar också. Och där har vi en bra balk, så där tänker jag att det kommer att bli perfekt att lyfta sen. Så får vi hoppas att det här greppar där då. Så, och sen har vi manöverpanelen här och då är det en huvudströmbrytare där av och på, och sen så är det en lampa som faktiskt lyser grönt. Om inte solen har skint så mycket så ser man det. Det lyser grönt där nu. Och när man ska höja då så trycker man på den här knappen och då är det uppåt där. Så när jag lyft lite grann, och nu ser ni hur fint det greppar här. Så att då kan man inte vrida lyftarmen överhuvudtaget, utan nu sitter det fast där. Så där då har jag kollat så att vi har rätt lyftpunkter. Och så har jag givetvis kollat att den här är nedsänkt på marken då. Och nu när man höjer så är den ju mycket tystare än den gamla modellen, för att spärrarna är inte lika mekaniska utan det är elektriskt istället. Så, där var den uppe, och då gör man så här att nu sänker man ner den. Då trycker man på låsknappen där och så kommer den att sjunka ner och lägga sig på spärr. Så, nu ligger den helt mekaniskt och då kan man gå in under här och kolla läget lite. Kan vi se hur den här bilen mår. Den ser ju faktiskt ut att må riktigt, riktigt bra. Man skulle nog kunna byta avgassystem på den också. Jag hörde att det behövdes. Men det går ju faktiskt att komma åt här. Man få in det emellan, som ni ser. Så det här är en riktigt bra lyft om man är några stycken som har ett garage och vill flytta runt lyften, eller om man håller på med projekt och vill komma åt sidorna, för att den sidan som är utan pelare, där kan man öppna dörrar och allting. Så det är riktigt, riktigt bra. Ja, nu har vi lyften på högsta läget och så ska vi då sänka den. Och då trycker man på ner-knappen. Då lyfter den upp och sen så släpper den spärren och sen går den ner. Och nu kommer den att gå ner så att den nästan är nere i backen. Och där stannar den. Och som ni ser då så är den ju inte helt loss ifrån bilen, utan då får man trycka på den här knappen som är i mitten. Och då sänker man här och då har man ljudsignalen, och det är för att man inte ska klämma sig. Så där, då var den nere, och nu kan man ju då vika undan armarna, köra bort bilen eller dra palldragaren bakåt. Och sen så är det klart. Så gå in och titta på den här på hemsidan och klicka hem en om ni vill ha. Tack för att ni kollade!